Hej och välkommen till Hotspot. Idag fortsätter vi del 2 av vårt samtal om rivaliteten mellan tre nationerna USA, Kina och Ryssland. I vårt förra program talade vi om deras enskilda ambitioner och friktionerna mellan dessa länder. I dagens program ska vi tala om vad det innebär att Ryssland och Kina sitter på viktiga råvaror och insatsvaror för industrin samt det kinesiska initiativet att bygga en ny silkesväg över hela världen. Vi ska också samtala om den demografiska utmaningen för USA, Kina och Ryssland samt vad Sverige bör tänka på i förhållande till Kina. Till min hjälp har jag Sven Hirdman, tidigare ambassadör till Moskva mellan 1994 och 2004. Sven har också arbetat på ambassaden i Peking mellan åren 1972 och 76. Vi gästas också av Kristina Sandkläff, en av Sveriges främsta Kina-kännare. Idag är också den näst sista gången med Hotspot för den här säsongen och vi kommer återkomma med nya program i augusti-septemberskiftet. För dig som nyligen upptäckt våra program så rekommenderar jag att ni botaniserar vår spellista. Där ni kan hitta titlar som Arvet efter Marx, Woke och Cancel Culture och vår serie med tre program om muslimska brödskapet och mycket, mycket mera. Välkommen till dagens mycket spännande samtal. Hej och välkomna Sven Hirdman och Kristina Sandkläff. Det här är ju del 2 i samtalet om det geopolitiska spänningen mellan USA, Ryssland och Kina. Mike Winnerstig kunde tyvärr inte vara med oss idag. Han var upptagna, men vi fortsätter med er två som gäster. Och vi talade ju förra gången om vilka stormaktsambitioner de olika länderna har, vem man vill vara på världsarenan. Och vi talade lite grann om de olika friktionsytorna mellan de här tre länderna. Och jag skulle vilja komma in på lite grann insatsvaror. Och råvaror är ju en väldigt, väldigt viktig fråga. Världen blir ju mer och mer industrialiserad. Det är inte bara västvärlden som är industrialiserad. Nu är ju även Kina industrialiserad. Och ett land som sitter på stora råvaror är ju Ryssland. Både olja och kol och naturgas och alla möjliga former av metaller som behövs som insatsvaror för industrin över hela världen, både Kina och USA. Hur viktig är de här råvarorna som Ryssland förser med? Ja, de är otroligt viktiga naturligtvis. Så Ryssland är väl det råvarurikaste landet i världen. Det är det största landet territoriellt sett. Och jag kommer ihåg för ett antal år sedan när jag var ambassadör i Moskva så var jag besökte ett så kallat mineralmuseum någonstans uppe i norra Ural. Och de hade ju alla världens mineraler finns i Ryssland. Alltså allting, ta hela den här Mendelejevs skala, allting finns i Ryssland. Allting har de inte plockat fram, men det finns där. Ett exempel är att de har världens största skogsresurser. 25% av barrträden i världen finns i Ryssland, så timmer har de mycket. Det intressanta som man ofta talar om är ju olje- och gastillgångarna. Olja har de utvunnit sedan slutet på 1800-talet. Och där trodde man att det var så att säga, en peak, ungefär när Sovjetunionen kollapsade. Men de har lyckats hålla igång produktionen och är fortfarande största producenten i världen med ungefär 10 miljoner fat, eller 10-11 miljoner fat per år. Alltså lite mer än Saudiarabien och mer än USA. Men där är det nog så att, eller säger det själva, att de här ryska oljeresurserna kommer nu att minska. Alltså exporten kommer att minska. De tjänar mycket pengar på den där exporten, så att halva den ryska budgeten det är ju inkomster, skatteinkomster, accisinkomster från exporten av olja och gas.
Men eftersom nu går ju oljeförbrukning, konsumtionen går ju ner lite i väst, så att det gör kanske inte så mycket om det, även exporten från Ryssland kommer att gå ner. Vad de har ännu mer av än olja, det är gas. Och gasfyndigheterna hittar de och började exploatera först efter andra världskriget, så det är en nyare resurs. Och de räcker nog bortåt 100 år. Det som då är intressant är att Ryssland exporterar så mycket råvaror i, så att säga, i råvaruskicket. Och jag kom och hade en diskussion med chefen för Gazprom för ett antal år sedan och sa, varför gör ni det? Av naturgas kan du bygga upp en fantastisk kemiindustri och du kan göra bildäck och allt möjligt av det. Men det visar sig då att de, eller säger han, ja, vi vill, våra chefer vill ha snabba pengar. Alltså du får mera pengar, mera kontant om du exporterar oljan som den är. De raffinerar naturligtvis en del, men det är mest råolja och mest naturgas. Men de skulle kunna och borde bygga upp en mer förädlingsindustri på de här råvarorna. Det gäller även trävarorna. Men det är den här, man brukar tala om, vad kallar man, råvarusjukan. Alltså råvaruekonomier, det finns ju många, Venezuela, Saudiarabien. Man vill ha quick rent av det hela. Va? Och det är de medvetna om på rysk sida, att de måste förädla. Men det är svårt, systemet är korrumperat, folk tjänar pengar på de här råvarorna. Men de har alltså alla dessa råvaror, även de här jordmetallerna och allt annat som behövs. Och i och med globalisering och moderniserat styre i världen så tror jag nog att det kommer att se i framtiden en högteknologisk, ännu mer högteknologisk utveckling i Ryssland där man så att säga utvecklar dessa råvaror och kommer att kunna exportera dem och få inflytande genom dem. Men de är inte där nu, utan nu är de som sagt väldigt mycket råvaruleverantörer. Men är Kina beroende av Rysslands råvaror eller Europa av ja, gas alltså Kina, via Nord Stream 2 och så? Traditionellt är den största marknaden för de ryska olje, gas, metallerna, exporten, det är ju Västeuropa, va? Tyskland, Finland, Holland och många andra länder, Frankrike. Men det har ju varit mycket bråk om det där och diskussion om oljeexporten, och nu är det väl möjligen så att Kina har blivit, de har byggt oljeledningar, nya oljeledningar och gasledningar till Kina och vill även försöka komma över till Japan, att Kina tar en stor del av den ryska oljeexporten. De är ju stora när det gäller timmerimporten. Å andra sidan är ju kineserna är ju goda, hårda förhandlare, så att de får mindre betalt på råvaruexporten till Kina än de får till Västeuropa. Men de har byggt dessa ledningar och det finns, ja, kan säga, det finns ett slags beroende, ömsesidigt beroende på råvarusidan, för att Kina behöver importera olja, de behöver importera timmer, de behöver gas, de behöver allt möjligt. Och ryssarna kan förse dem med det. Sen förser de naturligtvis också med högteknologi i form av avancerade vapen och sådär. Och så importerar de mycket, mycket teknik och konsumtionsvaror från Kina. Men det har väl gått så långt nu så att Kina är till viss del råvaruberoende av Ryssland. Men Kina importerar ju från många andra länder också och har ju otroliga ekonomiska resurser. Mm. Så att det är inte så att den kinesiska ekonomin skulle paja om det plötsligt skulle bli stopp i den ryska exporten. Mm. Kina har ju satsat väldigt mycket på att se till att ha många leverantörer av energi. Det är ju en av råvaror generellt. Det är ju därför som man är väldigt aktiva i till exempel Latinamerika, Afrika, Centralasien, de forna sovjetrepublikerna i Centralasien, Turkmenistan till exempel, där byggde man upp väldigt snabbt en gasledning som går till Kina. Sen har man ju också i Kina, särskilt i då nordöstra Kina, där hade man stora oljefyndigheter som man hittade på 70-talet som man trodde var liksom, japanerna var jätterädda för att de trodde att det var ett nytt Saudiarabien som uppenbarade sig där. Det ville de inte riktigt ha. Men som nu då inte levererar så mycket olja. Men där finns ju hela liksom infrastrukturen för att raffinera och så vidare. Så att i Daqing, som den staden heter, där går en av de här ledningarna från då ryska fjärran östern. För det är ju också så att den här oljan som utvinns i Ryssland och som säljs till Kina,
Det är ju inte så att de kan bestämma att nu så slår vi all olja till Västeuropa eller till Kina, utan det är liksom olika delar av Ryssland som exporterar till olika delar av. Det är klart att de kan ju stänga av mot Kina ifall de skulle vilja och säga kanske nu vill vi exportera till Sydkorea, vilket man då kanske skulle vilja göra via Nordkorea, men då måste man få det hyfsat stabilt så att inte nordkoreanerna tappar av oljan eller gasen på vägen, vilket förmodligen skulle vara en ganska stor risk med tanke på att de har behov av energi också. Men att man också, och så har man ju den här pipelinen som går då mot Japan. Men så att det har de. Sen har ju Kina har ju också varit väldigt sluga när det gäller sällsynta jordartsmetaller. För att när man utvinner sällsynta jordartsmetaller så är det ganska smutsigt och miljöförstörande. Och det innebär att det är ganska krångligt att göra det i västvärlden där vi har en massa jobbiga miljörörelser och som håller på och protesterar och demonstrerar och sånt. Det finns inte riktigt det i Kina för att ja, du protesterar så hamnar du i fängelse och lite så. Så att där och då har man kunnat utvinna så pass mycket sällsynta jordartsmetaller i Kina så att man faktiskt har gjort omvärlden beroende av sig själv. Hur mycket är det man exporterar? Är det 80% av marknaden? Liksom jag kan inte de siffrorna faktiskt. Man är beroende av Kina helt enkelt när det gäller. Ja, det var ju lite jobbigt. Det var väl 10 år sedan ungefär, 2011 tror jag det var, som man stoppade exporten av sällsynta jordartsmetaller till Japan, vilket blev väldigt jobbigt. Och i USA började man fundera över att vi kanske ska öppna upp våra gamla gruvor som vi har stängt ner. Och sen är det ju samma sak nere i Afrika, i Kongo, Demokratiska republiken Kongo. Där finns ju en speciell jordartsmetall som jag tror heter koltan. Som utan koltan så fungerar inte våra mobiltelefoner. Och där är ju kineserna inne och försöker se till att det alltid ska finnas tillgång till koltan. Och man frågar inte vem är de här som håller på och gräver här, utan där ser man genom fingrarna. Och den som kontrollerar koltangruvorna eller utvinningen där är den som man är kompis med. Så att de är väldigt, när det gäller råvaror så är man väldigt, man är inte precis så att man lever efter att man har en moralisk kompass som säger att de här är de the good guys and the bad guys, utan det är den här som, de som har det, då gillar de att bli mutade, då mutar vi dem. Gillar de att vi ska vara behandlade mer på demokratiskt vis, då gör vi det och så vidare. Så att de är väldigt pragmatiska i sina relationer med andra länder. Hela Mellanöstern är ju idag, har ju goda relationer med Kina just på grund av framförallt då Gulfstaterna som håller på har olja och gas. Och det här gör ju oss då beroende av Kina, för att mycket av de här sällsynta jordarterna är ju, som du säger, telefoner, även i solceller och så vidare, så är man beroende av de här insatsvarorna. En annan insatsvara som aktualiseras nu sista tiden, det är ju halvledare. Och halvledare tillverkas ju framförallt på Taiwan. Du har det här stora företaget TSMC som står för 70% av halvledare i världen. Och den senaste tekniken tror jag står till och med för 100%. För det är ju väldigt speciella fabriker man bygger. De kostar ju upp till 500 miljarder kronor och vissa delar är ju mindre än ett virus. Det här är väl också den kampen som Taiwan handlar om, att Kina vill komma över den tekniken som finns just på Taiwan, eller? Ja, absolut. Och man har ju haft som, alltså Kinas strategi när Deng Xiaoping öppnade upp Kina, så hade man ju som strategi att man öppnade upp ekonomiska specialzoner. Och då valde man ut de områdena som har haft många kinesiska utvandrare. För det finns ju upp mot 50 miljoner utlandskineser. Eller personer som bor i andra länder som är etniska kineser. Många av dem kanske inte ens talar kinesiska längre. Jag tror det är rätt många. Jag kommer inte ihåg exakt hur många det är. Men det är 20% eller något sånt av Thailands befolkning har kinesiskt påbrå till exempel. De talar kanske inte kinesiska, men de känner sig som kineser, en del av dem. Och när man då ska investera i ett nytt Kina, då var det så att man fick då helt enkelt investeringar från framförallt Sydostasien, men även från amerikanska kineser som gick in och investerade i sina gamla hemregioner kan man säga. Och där finns ju också då taiwaneser som var där och investerade, så det finns ju och har funnits mycket taiwanesisk tillverkningsindustri
i Kina. Och det kan man också säga att det har varit en del av det kinesiska ekonomiska undret. Att taiwaneserna helt enkelt flyttade dit en hel del av sin högteknologiska industri. Nu, med tanke på spänningarna mellan Kina och Taiwan, så håller taiwaneserna sakta men säkert på att dra sig ur. Och samma sak med sydkoreanerna och japanerna. För att man inser att okej, det kanske inte är så bra att göda den hand som kan slå en. Så att man, just på grund av att Kina håller på att utveckla allt bättre militär förmåga. Så att det är någonting som man är väldigt... Och nu under då det här teknikkriget som har pumpats upp framförallt under Trump, så har ju kineserna insett att vi måste bli mer självförsörjande när det gäller teknologiska insatsvaror. Och det står ju även i den senaste femårsplanen att nu så måste vi satsa mer på inhemsk innovation. Och det är ju det som den här planen Made in China 2025 handlar om väldigt mycket. Att man ska bli till 2025 så ska man till exempel ska 80% av alla industrirobotar ska vara tillverkade i Kina av kinesiska företag. Och så vidare. Så att man satsar väldigt hårt på den här. Vi talade om det i förra programmet, del 1 här, om decoupling går åt båda hållen så att säga. Precis. Inte bara att västvärlden decoupled och inte har är beroende av Kinas leverans, utan också tvärtom. Mm. En annan sak som jag är nyfiken på, och det är ju det här Belt and Road Initiative. Mm. Där Kina bygger vägar, hamnar. De har ju 6 korridorer, vad jag förstår. En som går ner mot Singapore. En som går via Myanmar in i en hamn som heter Chai Phu. De har en mot Ryssland för att då hämta råvaror. Och så går det ner i Pakistan, ner till hamnen Gadar. Och så har de in mot Iran, Turkiet och sen en mot Europa. Och när man hör det här tänker man att ja, det är ju bara vägar. Det är väl bra för alla att det sker handel. Är det flera olika motiv bakom att bygga de här vägarna och vad kommer det leda till de här hamnarna? Ja, initialt så talar man ju då om One Belt, One Road. Mm. Ett bälte, och det är då som går över Centralasien kan man säga. Och sen road är då Maritime Road, alltså den vattenvägarna då. Och det var ju då framförallt i Asien och lite i Afrika. Men idag så har ju då de här nya sidenvägarna, Belt and Road Initiative, det omfattar hela världen. Så det finns sådana, liksom, den typen av kopplingar även i Latinamerika, Afrika, i Europa. Italien har ju till exempel skrivit under något Memorandum of Understanding med Kina vad gäller då Belt and Road Initiative, vilket de nu i och för sig säger att de ska se över ifall de verkligen ska fortsätta att ha det. Vi har en hamn i Grekland som i vad heter den? Piraeus, precis. Som är då liksom där de köpte in sig och sen köpte de upp hela allt och det fungerar jättebra. Grekerna är tydligen väldigt nöjda och det är moderniserat och det är väldigt fint. Men samtidigt så finns det indikationer på att där smugglas grejer genom den hamnen som kanske inte skulle ha gjort ifall det inte hade varit kinesiskt ägt. Mm. Så att det kommer ju mycket bra saker med de här hamnarna och med de här vägarna. Och det handlar ju inte bara om vägar utan det handlar om kulturellt inflytande. Man talar om datanätverk och så vidare. Och det finns en digital sidanväg, det finns en hälsosidanväg som man har försökt att lansera här nu under covid. Där man då kommer med både munskydd och vaccin från Kina. Och det finns även liksom, det innefattar även yttre rymden idag. Så att det är allt möjligt. Och jag brukar faktiskt själv jämföra då de här nya sidenvägsprojekten. Att det är någon slags liturgi nästan för kineserna. Det är lite som vi i Sverige inom diplomatin så vill vi alltid tala om Agenda 2030. Det är liksom lite handpåläggning där. Och det är samma sak att ifall du kan få någonting, att du får en stämpel på att det här är Belt and Road Initiative, då kommer det att gå igenom mycket snabbare. Och det är inte alltid som de säger till oss att ja, men det här är Belt and Road Initiative. Så att när kineserna till exempel nu vill sälja snabbtåg och höghastighetsjärnvägar i Sverige så går de ju inte ut och säger att det här är en del av Belt and Road Initiative. Men vi kan ju räkna med att vår kära ambassad säkert sitter och skriver och skickar hem att nu har vi fått ihop det här till att det här var en del av Belt and Road Initiative. Kinesiska ambassaden i Stockholm. Ja, kinesiska ambassaden i Stockholm.
Jag har faktiskt även sett att det finns de som gör anspråk på att Karlshamns hamn nu är då uppkopplad till Belt and Road Initiative. Det är inte jag säker på att kommunalrådet där ens är medveten om. Men det är vad kineserna själva ser det som. Du ska få komma in alldeles strax, Sven. Jag tänker bara, vad kommer det här att medföra? Kommer det öka en handel bland alla länder? Kommer det ännu mer göra Kina till centrum av världshandeln? Ja, vi får väl se. Det är väl problemet med Belt and Road Initiative är ju att det kommer ofta med lån. Och det gör att även den mest glada president eller regering kan bli förförd av detta. Vi kan titta här på Montenegro. Där byggdes, de har länge drömt om att få en jättefin motorväg. Och det har kineserna byggt, men nu så har pengarna tagit slut och de behöver någon miljard till. Och då har de vänt sig till EU. Och i dagsläget så går den här fina motorvägen rätt in i en grotta. Och det är lite, och då vet vi inte riktigt vad kommer, och de kan inte betala på de här lånen. Vad kommer att hända då? Vi vet att i Hanambota i Sri Lanka så kunde den lankesiska regeringen plötsligt inte betala. Och då gjorde kineserna en vänlig koll då, att man erbjöd sig att ta över driften av den här i 99 år. Precis som de hade ett avtal med britterna om Hongkong en gång i tiden. Som skulle få styra New Territories i Hongkong i 99 år. Så att det finns mycket som tyder på att det här är ett sätt att lite, man skapar en skuldfälla. Det finns de som talar om att det här är en skuld, det är skulddiplomati, skuldfälla diplomati och så vidare. Men samtidigt så är det ju så att det behövs vägar i många länder. Det behövs vägar i Afghanistan, det behövs vägar i Afrika. Det behövs kanske inte höghastighetsjärnvägar, men det behövs ändå järnvägar på lite olika ställen och det behövs bättre hamnar. Så att det ser ju bra ut. Det som man kanske kan se som den positiva sidan av det hela är ju att då västvärlden, USA och även EU, deras reaktion på det här är att men vi får väl också gå in och lägga in pengar och hjälpa till att öka upp infrastrukturen i de här fattiga länderna så att inte Kina tar över. Och då blir det lite av en kapprustning kan man nästan säga inom infrastruktur. Det kommer nog att gynna många utvecklingsländer tror jag i framtiden om vi ska se positivt på allting. Sen, vad vill du tillägga? Ja, beträffande det sista som Kristina sa. Det är intressant att på det här G7-mötet i Storbritannien i England här för några dagar sedan. Så en av huvudpunkterna i kommuniken var just det. Att västvärlden måste också dra igång sitt motsvarande investeringsprojekt. Bältprojekt. Det är intressant. Jag skulle säga det att alltså den ryska, ska vi säga, mer formella inställning till Belt and Road-projektet, det är positivt. Det måste vara positivt, man har goda relationer och sådär. Samtidigt finns det väl en viss farhåga på rysk sida att kineserna får inte ta över allting. Det gäller bland annat kommunikationerna genom Centralasien och så. Ryssarna har ju sina egna pipelines där och järnvägar. Men generellt sett skulle jag säga att det här med kommunikationer och handel är ju otroligt viktigt. Alltså hela globaliseringen bygger ju på ett utbyte. Men det är ju meningslöst att producera en massa produkter om man inte kan få avsättning för dem. Så det är otroligt viktigt och det kommer bli ännu viktigare. Och på rysk sida då så har man ju så att säga två korridorer som man kan utnyttja. Dels har Ryssland ett mycket stort järnvägsnät som fungerar inom Ryssland, men man har nu sedan ett par årtionden försökt då att bygga ut det. Man har ju redan Transsibiriska då till Vladivostok och till Peking. Men det gäller att snabba på det där och man har då ett projekt att man ska bygga ut det genom Nordkorea ner till Sydkorea. Och kan man då få, och det kan då till exempel Japan skulle kunna utnyttja det för att frakta gods från Japan till Västeuropa. Via det här järnvägsnätet. Det skulle då skära ner istället för att skicka båtarna runt Afrika och Suezkanalen. Det skulle minska transporttiden för de här containrarna med 3-4 veckor. Om man kan få det här flyta det här järnvägsnätet. Det är ett stort ryskt intresse. Och även positivt för Kina. Det andra som också finns med i debatten här, det är ju nordostpassagen. Alltså polarisarna smälter och ryssarna har ju kusten där. Och de är helt inställda, de har redan kört några fartyg, har kört här
från då Kolahalvön, från Murmanskområdet och ner bort till Japan och Sydkorea. Och där finns det ju ett mycket starkt kinesiskt intresse att få vara med där, för det skulle också kosta, skulle också korta transporttider och sånt. Mm. Så att där har de sammanfallande intressen. Det finns en viss, som jag sa, en viss konkurrens när det gäller Centralasien, vad som går där. Det är ett område som då har stor politisk och historisk betydelse för ryssarna. Och de här små länderna, jag var själv akkrediterad som ambassadör i alla de här länderna. Kazakstan, Uzbekistan, Tadzjikistan, Kirgisien och Turkmenistan. Och de är ju väldigt unga stater som känner sig fram, och det är instabila stater. Och det är en anpassningsprocess som pågår där i förhållande till omvärlden. Och några av dem, det är väl Tadzjikistan och Kirgizistan, de är väl de som har så att säga mest utbyte med Kina, och där det kinesiska inflytandet är stort. Kazakstan är en lite större stat, så de står på rätt starka ben. Och du nämnde den här gasledningen från Turkmenistan som ska gå via Afghanistan när det blir långt där, och sen ner till Pakistan, Indien. Så det är mycket som händer i den där regionen. Det är ju så att säga Eurasien, Eurasiens mitt. Så att kommunikationer är viktigt, det utbyggs, och det är positivt. Det är positivt vem som än gör det, så att säga. Det är positivt. Sen följer ju då liksom det som kanske då kom, som kineserna själva och många andra talar om, den nya oljan. Det är ju data. Just det. Och där kör ju kineserna ganska hårt med att man försöker upprätta då internationella, eller ta ledningen för att upprätta internationella teknikstandarder. För att, ja, vi vet ju liksom, det ser ut som det är två hål i väggen i Sverige, men i andra länder ser det annorlunda ut. Mm. Och då handlar det ju om vilken nivå av ström ska du köra i bredband, hur kör du din bredband och så vidare. Och där håller kineserna redan nu på att exportera sin, till exempel då det här social credit system, som det sociala kreditsystemet, som är då ett slags kreditsystem, kan man säga, kreditupplysningssystem motsvarande alla bolag som vi har i Sverige. Då för företag, att man kräver helt enkelt att andra länder, till exempel Mongoliet och Kazakstan och nära liggande grannländer, också ska ha den här typen av system, så att kineserna, för att annars kan de inte, vill de inte handla med de här företagen, för annars går de ju inte lita på ifall de inte uppfyller alla de här kraven som finns. Och sen handlar det också då mycket om att man vill helt enkelt kontrollera dataflödena, därför att data, big data, den stora datan, det är ju det som man sen kan utveckla AI med. Sverige, vi är 10 miljoner människor, men det är ingenting mot till exempel Alibaba som har då kanske 700-800 miljoner användare, som man då, ifall man håller på med AI, kan tycka är jätteroligt. Är TikTok att, en del av det här också då? Det kan säkert vara det. Och de är ju väldigt framgångsrika med, de är väldigt konsumentvänliga också i sin teknikutveckling. Man kan ju se att i västvärlden, jag har ju själv jobbat på Ericsson, och där var man väldigt orienterad till när man, jag jobbade med konsumentdelen på Ericsson, och det var en ständig kamp, därför att vi hade glada Ericsson-ingenjörer som var väldigt fokuserade på tekniken. Wideband, CDMA, UMTS, och det var teknik, och det var liksom, design spelade ingen roll. Bästa var ifall vi kunde bygga en mobiltelefon som alla skulle, likt en Coca-Cola-flaska, skulle alla känna igen den, med den här långa antennen. Så när någon, jag tror det var 97, föreslog att vi kanske ska utveckla en telefon utan antenn, så la de den i papperskorgen direkt. Och sen kom Nokia och liksom tog världen med sin lilla silverfisk som inte hade någon antenn, och som var übercool, tyckte alla. Och sen försvann antennerna från våra telefoner. Men i Kina så har man mer liksom teknikutveckling, att man försöker anpassa sig lite grann mer efter konsumenterna. Och det gör också att deras motsvarighet till Facebook, WeChat, det är mycket mer användarvänligt. Och det är också mycket mer, man har inkorporerat liksom betalningslösningar i WeChat, och det är idag så är det ju så att du kan inte riktigt leva i Kina ifall du inte har en smartphone med ett WeChat-konto. Och sen så kan man ju då fundera, vem är det som har koll på WeChat egentligen? Och det låter jag vara osagt. Trump hade ju sina idéer om det. Men det finns ändå liksom, så att de har väldigt mycket
teknikutveckling som då handlar om att hantera, framförallt inom AI, där man då lär upp den artificiella intelligensen saker genom stora dataflöden. Och det, i den delen så har du då den digitala sidenvägen spelar en väldigt stor roll för Kina. Man håller ju på här, vi talar om Nordostpassagen, där håller man ju på att lägga en stor kabel nu som då ska öka bredbandshastigheten till Europa, som kommer att gå via då norra Ryssland, Ishavet och sen ner i Finland och sen inte via Sverige. Jag skulle vilja fråga lite grann om det regionala inflytandet och kanske också den allians som Ryssland och Kina bygger upp. Du nämnde ju tidigare, Sven, att två slår en på vårt förra program om vart Ryssland är på väg. Vi ser ju att Ryssland och Kina börjar jobba ihop med Iran, till exempel i Mellanöstern. Och Kina är ju starkt inne i Afrika och knutit till sig nationer som sedan röstar för Kina i FN och tvärtom, man lägger in sitt veto när det ska bli fördömanden av diktaturer och så. Vad ser vi av att olika regioner nu som kanske tidigare har varit under starkt inflytande från USA börjar komma under kanske framförallt Kinas inflytande? Ja, om jag får börja lite där skulle jag säga att relationen mellan Ryssland och Kina nu är mycket goda. De är mycket goda. För några år sedan så talade man om att det var ett resonemangsäktenskap. Att man så säga, nöd och tvungen att ha bra, men jag säger att de är genuint goda. Nummer ett. Nummer två är att de här relationerna har ju en ganska brokig bakgrund. Om vi går tillbaka i historien. Om du går tillbaka till 1600-1700-talet när Ryssland trängde fram mot Stilla havet. Så la ju ryssarna under sig områden som de kinesiska kejsarna hade ansett vara kinesiska. Men Kina kunde inte så att säga, försvara dem. Sen under då början 1900-talet, så när då kejsardömet i Kina hade fallit, så höll ju kommunisterna, Sovjetunionen, mera på Chiang Kai-shek än på Mao Zedong i början. Var rätt misstänksamma mot Mao Zedong. Sen så, så vann Mao Zedong och då blev det bra relationer då under 40- och 50-talet. Ryssarna levererade sina 500 fabriker och så vidare. Men sen kom ju då en brytning i slutet på 60-talet. Och när jag tjänstgjorde 72-76 så var ju relationerna utomordentligt dåliga. Man hade ju nära hamnat i ett krig 69 vid Ossuri-floden och ryssarna under hand hotade ju med atomkrig. Och kineserna Mao hade ju då det här talesättet dig tunnels, deep store, grain everywhere and fight hegemony. Alltså det var riktigt illa. Men det där löste upp sig. Då med 78 med Brezhnev och sen med Gorbachev och så vidare. Och nu är relationerna goda. Man har det här ömsesidiga handeln. Man sa att när man började då, på början 90-talet skulle man öka ömsesidiga handelsbyte från vad då, 10, 20, 30 miljarder dollar per år upp till 100 miljarder dollar. Nu är man över 100 miljarder dollar. Man har löst alla sina bilaterala problem med gränser och truppstationering och erkännande. Jag skulle säga att det är en av de stora framgångssagorna i världspolitiken, om du ser under de senaste 50 åren, att de här jättemakterna med sina militära och ekonomiska potentialer har nu alltså ett gott förhållande, inga tvistepunkter. Det är en fantastisk framgångssaga. Och man kan då lägga till att det delvis beror på att det finns en ömsesidig förståelse. Man har så här likartade regimer, alltså auktoritära, patriarkala regimer. Kineserna är lite klokare, de har lärt sig av ryska misstag. Det personliga förhållandet mellan Putin och Mr. Xi, det är gott. Jag har talat med åtskilliga höga ryssar om det, men de har ett genuint gott personligt förhållande. Och det ska inte underskattas vilken betydelse det har. Och nu där då bägge länderna var för sig har ett dåligt förhållande till USA. Så naturligen så kommer man då att samarbeta mera. Och man samarbetar i Förenta Nationerna, man samarbetar på andra håll och kanter. Det finns fortfarande de i Moskva som lite så här långsiktigt talar om den gula faran. Ja, Kina kommer bli militärt väldigt starkt och vi kanske måste ha lite resurser där. Men de är faktiskt en minoritet. Jag tycker inte längre man hör mycket tal om att kineserna kommer att lägga under sig östra Sibirien och så där. Det där har sjunkit bort. Så att i
nuvarande läge. Det är goda pragmatiska relationer där bägge har nytta av varandra. Ryssland är lite ett ryggstöd för Kina kan man säga nu när den här amerikanska polemiken mot Kina är så stark. Så att, det är intressant det du talar om här, dig tunnels och så vidare. Ja, ja. Så Mao lär ju ha byggt en hel underjordisk stad under Peking för, just för att han var så otroligt rädd för kärnvapenattack från Ryssland, från Sovjetunionen. Ja, när man flyttade den strategiska stålindustrin och försvarsindustrin inåt landet så att man inte skulle kunna bli då attackerad och så vidare. Sen så är det ju så att när japanerna förlorade efter andra världskriget så hade ju de industrialiserat nordöstra Kina ganska mycket. Och Sovjetunionen, de gick in och tog, de stal ju en del fabriker där som de flyttade över till sig själva. Och sen, så att det var ju Östtyskland gjorde en likadant. Precis. Så att, men sen så hade man ju ett nära samarbete tills Chrusjtjov kom till makten och vände sig mot Stalin. För att Mao höll ju på att implementera de stalinistiska idéerna om kollektiviseringen som då resulterade i stora språnget framåt med mellan 30 och 45 miljoner människor som svalt ihjäl, uppskattar man då i Kina, något man inte talar om överhuvudtaget idag. Så att det är intressant att se hur Putin och Xi Jinping nu går på hockeymatcher tillsammans och njuter av livet och träffas ganska ofta. Men vad innebär det här för världsdiplomatin och vad innebär det för oss, det här samarbetet? Ja, för oss skulle jag säga att Kina och Ryssland har ett mycket nära samarbete, faktiskt också säkerhetsmässigt om man säger så. Det innebär att ifall man till exempel då outsourcar 3D-skanningen av Fortifikationsverkets samtliga då icke-hemliga byggnader till ett jättebilligt kinesiskt företag, så kan man nog vara ganska säker på att de byggnaderna kommer att dyka upp förr eller senare i Ryssland, den informationen. Och sen kan man sitta och säga från Fortifikationsverket, vilket man faktiskt har gjort, att det här är, det är jättesvårt att veta exakt vilken den här byggnaden är. För då får man ju sitta på Google Maps eller Google Earth och titta jättenoggrant. Och det är, för mig så säger den meningen väldigt mycket om hur lite man förstår Kina. Google är för det första förbjudet i Kina. För det andra så har kineserna egna kartor och de har framförallt egna satelliter som åker runt och spionerar eller, ja, eller vad man nu ska kalla det för, samlar in information. Och framförallt så har de väldigt mycket AI. Det är nog inte någon glad kines som sitter och jämför alla, utan det kör de ju helt automatiskt i så fall. Så att man ska nog vara lite försiktig med att man måste. Vi har ju i Sverige en Rysslands reflex som jag tror att du, Sven, kanske tycker är lite överdriven. Absolut. Men som många andra menar inte är överdriven. Och jag tror att det är viktigt att förstå att vi kanske behöver ha en Kina-reflex också. Därför att Kina och Ryssland står så pass nära varandra idag. Man samarbetar även med att utveckla militär försvarsmateriel. Och kineserna med deras högteknologiska, liksom det kunnandet som man har idag, och där man då har satsat mycket på att försöka köpa upp så här dubbel användningsteknik som går att använda för dubbel användning. Vi hade ju här i Sverige hade vi ju tre halvledarföretag som samtliga blev uppköpta av kinesiska investerare. Ett av dem såldes vidare senare till, jag tror det var ett franskt bolag som köpte upp dem i slutändan. Men där det är åtminstone två av dem som är då ägda av ett företag som stoltserar med att vi arbetar väldigt mycket med dubbel användning, militär-civil integration eller civilian-military fusion eller vad de nu byter lite olika ord. Så att det finns liksom, man behöver fundera lite. Sen så sa ju Sven här innan i det tidigare förra avsnittet att Kina bryr sig bara om Kina. Jag tror att det har säkert varit så. Jag tror inte att det är så riktigt längre. Man försöker skapa sig en fristad förvisso i Kina där man kan göra lite vad som helst. Men man försöker få andra länder att inte lägga sig i och faktiskt också försöka dominera mer och mer så att inte de andra länderna lägger sig i och förstör för kineserna. Kinesiska intressen. Jag skulle vilja gå vidare till nästa fråga. Och det är ju att finns det en joker i leken kring vart vi är på väg? Och det är den demografiska frågan.
Ryssland räknar man ju med ska minska sin befolkning med ungefär 7% 2050. Från 145 miljoner till 135 miljoner. Och den demografiska frågan är kanske allra allvarligast i Kina. Man har ju haft en one child policy som gör att det finns ett stort underskott. En del menar att det är 1,2 barn som föds per kvinna i Kina idag. Hur ser ni att det här kan påverka alla prognoser kring ekonomi, militarisering och överhuvudtaget man kan bli den stormakt som man har ambition att vara? Ja, alltså jag tycker den viktigaste distinktionen man måste göra det är den mellan så att säga, lite hårt uttryckt mellan närande och tärande befolkning. Just det. Det är alltså åldersfaktorn. Om jag börjar med Ryssland så har Ryssland en befolkning i dagsläget på ungefär 146 miljoner. Eller omkring 145 miljoner. Det är ungefär hälften av vad Sovjetunionen hade. Men det är ju så att säga länder som har lösgjort sig. De har tappat sedan självständigheten 91 så har de väl tappat på grund av kriser och födelsetal som har gått ner och dödstal som har stigit. Har väl tappat en 10-15 miljoner. De är alltså färre än de borde vara. Nu är väl nivån någorlunda stabilt. Men om man tittar på de här befolkningsprognoserna så finner man det att i dagsläget så har, för något år sedan åtminstone, så hade Ryssland 90 miljoner människor i produktiv arbetskraft som då skulle försörja ungefär 140 miljoner. Om man då tittar framåt till om 10 år till, 2030 eller något sånt där, så kommer de ha bara 70 miljoner arbetande och 70% som ska försörjas. Så den där kvoten kommer att försämras hela tiden. Så det är det stora problemet på rysk sida. Födelsetalen håller i och för sig, som har snuddat vid den där 2%, eller 2-promille-gränsen. Dödstalen har gått ner, men ändå, det är för lite. Vad kan man då göra åt det? Ja, de måste öka produktiviteten. Alltså, du kan ha en minskande befolkning, men då måste ju produktiviteten öka. Jag menar, Japan är ju ett land som har då en åldrande befolkning, men så länge produktiviteten är hög så funkar det. Och Kristina kommer att tala om Kina. Jag vill återkomma till vad jag sa i förra programmet här om USA. USA har en stor befolkning och hög produktivitet, men deras problem är så att säga befolkningssammansättning. Den har blivit mer heterogen i USA, men vilket har medfört problem, alltså samhällsproblem. Bara för en anekdot, jag kommer ihåg ett samtal med den dåvarande borgmästaren i Betlehem Fredge när jag var ambassadör i Israel. De talade om USAs inställning till Palestinafrågan, och han sa då, det här var alltså 85 eller något sånt där. Ja, när om så många år USA får en majoritet av icke-vita, då kommer det bli en annan inställning. Då kommer de inte bara att intressera sig för Israel. Så att den här en befolkningssammansättning har ett stor betydelse. Ryssland är nu mer homogent än det var under Sovjettiden, ungefär 80% slaver. Kina är ju mycket homogent, alltså befolkningsmässigt. Vilken styrka för Kina. Ja, det är väl ungefär, jag tror det är 92-93% av befolkningen som är han-kineser. Ja, det är en styrka. Det är en styrka, och sen är de övriga... Är då man jobbar med en hanifiering av resten av befolkningen. Ja, det gör man. Det gör man. Man försöker ju lära då uigurerna till exempel kinesiska. Men det är inte bara det här vi läser om nu som händer i Xinjiang. Det händer ju inte bara i Xinjiang, utan det är alla minoritetsfolk som nu då sätts i skola. Därför att man har haft tidigare, man har haft då att man hade rätt att gå i skolan de första 3 åren åtminstone på sitt eget språk och sen då successivt gå över till kinesiska, men då blir, och sen har man då lite lägre intagningskrav för minoriteter på universitet och högskolor, men ifall man nu då kanske bara har ett barn, även ifall minoriteterna var undantagna från den policyn, så de välutbildade minoriteterna kanske då har insett, som till exempel den koreanska, de insåg ju för ganska länge sedan att det är smartare att sätta barnen i kinesisk skola direkt. För då har de ju ett försprång gentemot de som går i de gamla koreanska byskolorna då. Så att det har ju blivit liksom, det blir mer och mer sinificerat då med fokus på Kina. Och sen så är väl deras syn på att då
Det handlar ju inte om att man reciterar tangdikter, utan ska man vara kines, ja, då älskar man sitt fosterland, och då älskar man Xi Jinping, för han är ju liksom kärnan i fosterlandet. Då. Så att det, då kommer ju hela kommunistpartiet med på. Liksom, och det är ju inte bara i Xinjiang som de tvingas sjunga nationalsången i skolstartens dag. När jag bodde i Peking 2006 så bodde jag i närheten, precis bredvid en skola. Där stod de ju och sjöng nationalsången varje morgon och hissade flaggan. Det var inte hela skolan som stod där naturligtvis, men de utvalda då liksom, bästa eleverna som var ungpionjärer eller vad de kan ha varit stod där. Men i Kina så har man ju nu precis genomfört en stor folkräkning som man inte släppte information om direkt, för att det blev lite jobbigt. Särskilt i nordöstra Kina, där visade det sig att det var 10 miljoner människor som saknades. De hade flyttat någon annanstans. Därför att det som då en gång i tiden var planekonomins vagga, där de gamla japanska och senare ryska stålverken låg, de har ju rostat ihop fullkomligt, och det finns inte så mycket kul där uppe, så att många har ju liksom helt enkelt vandrat söderut ner till Shenzhen till exempel. Det är många i Shenzhen som kommer från nordöstra Kina till exempel då. Och man har ju då infört sedan 2014 så är det tvåbarnspolitik, och då kom det en liten boom med nya bebisar, men sen så kom det inte så mycket mer boom, därför att många tycker att det är dyrt att ha barn, och i och med att man då, de själva, de som föder barn idag är ju ofta enbarnsbarn då själva. Och inte nog med att de har ju ingen vana vid att ha syskon. Och de vet att det är väldigt jobbigt att ha ett barn, för du måste sitta och det är pianolektion, och det är kalligrafi, det är ballett, det är vad det nu kan vara för någonting. Efter skolan, och sen är det liksom, du måste ha extra matte, du måste ha såna här kvällsskolor, och du måste sitta och plugga med barnet, för att de har bara en chans, eller har i alla fall haft det tidigare. Nu kan man kanske komma in i och läsa komvux och så vidare, men det är väldigt liksom hård stress på barnen, att det här ditt enda barn måste faktiskt lyckas i skolan och så vidare. Och det kostar också pengar med barn. Och det kan ju vi skratta åt. Ja, men det vet man väl alla att det kostar att ha barn. Men många kinesiska föräldrar ser liksom att det räcker med ett barn. Jag hade ju inga syskon, så varför ska det här barnet ha syskon? Det blir bara jobbigt och dyrt. Och jag har en kompis som fick tvillingar, och alla sa, gud, men det blir ju jättedyrt för dig. Men hon tyckte ju att det var värt det. Och sen så är det ju också så att många har ju då föräldrar som de måste ta hand om. För det finns inget, de har ju inte de här ålderdomshemssystemet som vi har i Sverige. Så kan man ju i och för sig efter coronan ifrågasätta hur bra det egentligen var. Men det är en annan historia. Men att ofta så tar man ju hand om sina föräldrar och svärföräldrarna då. Därför att det finns liksom ingen, det finns bara ett barn. Så att det är, man har helt klart problem med det här. Samtidigt så är det ju så att industrilönerna, eller lönerna i tillverkningsindustrin, har ju gått upp ganska mycket i Kina, och det har de gjort ganska länge. Så att man har ju flyttat den här industrin som kräver billig arbetskraft, den har ju flyttat till Burma eller Myanmar då, och till Kambodja och det, Vietnam och så vidare. Så att de har flyttat. Det var rätt intressant, jag läste någon rapport som handlade om uigurer som då blir, de här minoriteterna, de blir ju en del av arbetskraftsbristen, för att de får ju då, vad ska man säga, så här, beredskapsarbeten, eller vad kallar vi det för när vi då, man hjälper nyanlända att få rabatterade arbeten. Det är lite så man hanterar de här då uigurer, tibetaner och andra minoriteter som skeppas runt över, för man har vänortsavtal mellan östra Kinas städer och då inlandet, de fattigare, så att vi i Shandong tar emot x antal uigurer och så vidare. Och då är de en del i det här att man, där läste jag, det var någon som sa att ja, men jag tycker det är bättre att ha kinesiska medborgare. Jag har ju tidigare haft nordkoreaner, och det var ju inte så, de kunde man ju inte prata med överhuvudtaget. Så att det är liksom den nivån. Men sen satsar man också mycket på robotisering. Ja, precis. Men kommer det påverka den kinesiska ekonomin? Man talar ju till och med att om 70 år så kommer det inte längre vara 1,3-1,4 miljarder människor, utan 600 miljoner. 2050 så kommer det gå 1,3 arbetande per närande person i samhället. Kommer det här en game changer för alla prognoser vi har om Kinas ekonomi? Vi får väl se. Jag tror ju att det här är en anledning till att man satsar mycket på att dels bygga upp goda relationer med Afrika, som har en yngre och växande befolkning, där man då skulle kunna outsourca
fabriker och så vidare och ändå tjäna pengar på. Men också, det är också därför man har den här tekniska kapprustningen, eller vad man ska säga. Man håller på att försöka rusta upp tekniken så att man faktiskt ska kunna fortsätta att öka produktiviteten trots att det inte finns då billig arbetskraft längre. Just det. Så att vi får väl se. Mm. Så att jag tror inte att man ska spela. Det är många som säger att nej, men det kommer aldrig att gå. Men jag tror att man finns andra parametrar. Det finns andra parametrar. Mm. Jag tror att man satsar mer på att gå den japanska eller sydkoreanska vägen, att man satsar på mer robotiserat och så vidare. Idag så är inte den kinesiska industrin så särskilt robotiserad som den man kanske kan tro ifall man läser de här fina planerna. Mm. Så att de har mycket som de kan upprusta och de satsar väldigt mycket på det här. Mm. Deras coronastimulanspaket handlade ju framförallt om att bygga upp ny infrastruktur vad gäller laddstationer, AI, moln och höghastighets elnät, high voltage och så vidare, så att man ska bygga ut elnät och så vidare. Jag har en sista fråga innan vi går mot slutet här. Och det är, hur ska Sverige förhålla sig mellan dessa kontinentalplattor som gnider mot varandra, USA, Ryssland, Kina? Vi har ju haft en naturlig allians med den anglosaxiska världen, men framförallt Kina kommer ju närmare vår vardag med sina företag. Kan vi surfa på vågen eller måste vi knyta oss ännu närmare USA och bygga allianser för att kunna inte bli slukade? Vad säger ni? Jag skulle vilja säga att för ett litet land som Sverige, teknologiskt avancerat och stor välfärdsstat och det ena med det andra, är det väldigt viktigt att, så att säga, vara med i den här globaliserade världen. Det är viktigt för ett land som Sverige att ha goda relationer med alla andra länder och kunna utnyttja fördelarna av detta. Detta har varit vår traditionella politik, hela neutralitetspolitiken och allt som hörde med det. Vi kunde deala med alla länder. Det där har under de senaste 10 åren förändrats. Vi har blivit mycket mer av ett bihang till den amerikanska politiken. Och om man uttrycker det lite cyniskt, så medan vi tidigare strävade efter att ha så bra och goda normala relationer med alla länder, oavsett styrelseskick och rena med det andra, så tävlar vi nu, verkar det som, att ha sämst relationer med alla länder. Vi tävlar med Polen och Baltikum och det. Vi ska ha dåliga relationer med Ryssland, Kina, Ungern, Israel och så vidare. Va? Det är ingen klok politik. Och där hoppas jag att det blir en tillnyktring. Om man nu ser på dagsläget för Sverige, så är det så faktiskt att det är en rätt häftig militär konfrontation och stark militär spänning här uppe i Nordeuropa. Det var det inte under det kalla kriget så mycket. Då var det mer nere i Tyskland. Nu är det här uppe. Nordkalotten, södra Östersjön och sen har vi då lite från Ukraina och så vidare. Och vi ligger på något sätt mitt i smeten. Och därför bör Sverige försöka bidra till att minska denna spänning som nu finns här militärt mellan Ryssland och USA i vårt närområde. Mm. Det är farligt för oss, skulle jag säga. Så att vi bör bejaka att det blir kontakter mellan Ryssland och USA. Och vi bör försöka inte vara så hårt uppbundna hos den ena sidan och så antagonistiskt mot den andra. Och beträffande Kina, ja, Kina har många fördelar. Vi är ju då, om man på kinesiska, eller vi var Lao De Pengyu, en gammal vän. Därför att vi var en av de första stater som redan ett halvår efter revolutionen då, på våren 1950, erkände Kina. Och under alla dessa år, när jag känns under kulturrevolutionen, och jag skulle säga fram till 3-4-5 år sedan, så var vi lite i särklass tillsammans med då länder som Schweiz och även Danmark var den där klassen. Vi var en gammal vän. Där har vi förstört det där förhållandet. Kineserna talar inte längre om Sverige som en Lao De Pengyu, utan nu är vi en sån där lite småaktig, fientlig väststat som ska lägga sig i kinesiska angelägenheter. Det är inte bra för oss. Så att, vi har vissa saker som vi bör justera i vår egen politik och i synnerhet se till att vi kan delta fullt ut i det internationella samarbetet med USA, med Ryssland, med Kina och andra länder. Håller du med, Kristina? Ja, jag håller med om att vi har verkligen saboterat för oss själva och lagt fälleben ganska rejält på oss. Jag skulle ju säga att en av anledningarna till det när det gäller Kina då är att man har
Vi har tidigare haft världsledande Kina-forskning i Sverige, men det har man inte längre därför att den ströps i samband med 90-talskrisen. Då skar man ner på alla doktorandtjänster och så vidare. Det är, för några år sedan, nu tror jag att de är något fler, men för 4-5 år sedan så fanns det 3 doktorander i kinesiska. 20 år tidigare så var de 30. Mm. Och det här är ju någonting, vi har ju till exempel Östasiatiska museet, ja, som är då en, mycket av det som finns där är en gåva från den kinesiska staten till Sverige för att vi hade svenska geologer som var i Kina och hjälpte Kina, den nya republiken Kina, att då för 100 år sedan att hitta då järnmalm och kol för att kunna utveckla, sätta igång med egen inhemsk stålproduktion till exempel. Och i samband med detta så hittade man också då rester av arkeologiska fynd. Så nu till hösten så kommer till exempel Yangshou-kulturen som är då en stenålderskultur, 7000 år gammal, att fira 100-årsjubileum sedan Johan Gunnar Andersson hittade detta. Och vi firade ju inte till exempel då det här jubileet som var 70-årsjubileet som var förra våren på grund av att vi hade inte så bra relationer med Kina. Man ställde in. Vi kan ju skylla på att det var coronan, men det var inte bara corona. Jag tycker, Kristina, att vi är lite för fientliga. För vanliga människor kan vi tycka att Sverige ofta är lite naiva också. Jag tycker att vi är väldigt naiva, men jag menar också att vi bör vara mycket mer pålästa på vad Kina är. Och för att då blir det lättare att navigera. Då kan man kritisera. Vi ska bli skickligare. Då kan man navigera, då kan man kritisera när det går att kritisera. För att vi kan sitta och kritisera Kina för behandlingen av tibetaner och uigurer. De kommer inte att lyssna på oss. Man behöver hitta de vägarna där det faktiskt går att påverka på något sätt. Det är inte säkert att det går att påverka på något sätt alls under Xi Jinping. Han har ju liksom i början av bara, ja, våren 2013 efter att han hade tillträtt så åkte det ju runt ett dokument nummer 9 i de övre delarna av partiet som handlade om hur man inte skulle bli som västvärlden. Hur man inte skulle bli en demokrati därför att man har studerat Sovjetunionens fall så otroligt noggrant och kommit fram till att vi ska inte gå den vägen. Vi ska helt enkelt fortsätta att vara. För att 2049, när Kina ska vara en högteknologisk, världsledande militär stormakt, då ska det fortfarande vara kommunistpartiet som sitter vid makten. Och det råkar ju vara 100-årsjubileet för kommunistpartiet. I år, ja, precis i juli. Då, nej, alltså kommunistpartiets maktövertagande av folkrepubliken Kina. Men det är kommunistpartiets bildande i Kina. Ja, det är om ett par veckor bara. Precis. Tack så jättemycket. Det känns som ett outtömligt ämne, men vi får sätta punkt här. Och jag vill tacka att ni har kommit hit och delat med er av era kunskaper. Och jag vill tacka er som har lyssnat på oss. Nästa vecka kommer ett nytt program och det är sista för säsongen. Och då kommer statsvetaren Torbjörn Aronsson intervjua professor Carl Johan Ljungberg. Och du som då inte kommer få se nya program här under sommaren så vill jag rekommendera att gå in i vår arkiv och titta på de tidiga programmen. Jag rekommenderar programmet 68-kyrkan med Johan Sundén som talar om hur den kristna studentrörelsen under 60-talet förenade sig med marxisterna. Och även har vi en lång serie om postmodernismen. Eller varför inte lyssna på Sten Hirdmans program om vart Ryssland är på väg. Så välkommen tillbaka nästa vecka och så kommer vi tillbaka sen med nya program i månadsskiftet augusti-september. Tack!